morgon och välkomna till en ny vlogg. Min tanke här nu är att det här ska bli en helgvlogg. Gud, jag har precis kört igenom ett träningspass. Det är därför jag är så sjukt jävla anfådd. Vi får se hur det går med en helgvlogg i alla fall, för att åh gud, jag har så ont i armarna så jag knappt orkar hålla kameran. För det brukar ju bli så att jag glömmer bort det lite liksom. Men ni har haft önskemål på att få se mer av pojkarna. Och de kom ju i helgen. Så därför tänkte jag att jag kör igång en vlogg idag. Det är fredag i alla fall, den 5 februari. Majken är på förskolan. Jag har precis tränat som sagt. Det här passet som jag har kört nu, det är ett klipp på YouTube faktiskt som jag hittat. Jag kan länka det i beskrivningen. Det ska vara för nybörjare, alltså enklare övningar som inte är så svåra. Men det är sjukt jobbigt, i alla fall för någon som mig som är så jävla otränad. Men jag har gjort det varje dag hela veckan, så jag är sjukt stolt över mig själv faktiskt. För att det här är ju, alltså träna är någonting som jag tycker är jättetråkigt, och jag har alltid tyckt det varit tråkigt. Men alltså jag känner ju typ när jag går och lägger mig på kvällen att jag är stolt över mig själv. Och ja, men jag, alltså det känns skönt att ha lite träningsverk, då vet man att man har gjort någonting bra. Så tanken är att jag ska fortsätta med det här. Nu ska jag rulla ihop mattan. Och så ska jag gå ut och göra lite frukost. Jag är svinhungrig och idag tänkte jag testa att göra bananpannkakor med havregryn. Ser ni bara halva mig? Och mina tuttar. Nej men så det ska jag göra. Nu är frukosten klar. Det ser sjukt gott ut. Jag tror inte att jag har gjort bananpannkakor någon gång innan. Men jag tänkte liksom att ni måste ju såklart få se ett smakprov. Oj, shit. Jag har toppat med blåbär, lite honung och banan och kokosflan. Jag måste faktiskt säga att havregrynet i gjorde det lite matigare. Det kändes lite mer brödigt liksom. Än vad jag kan tänka mig att det gör annars. Men det här, Ines, det var grejer det. Mm! Det här kommer jag göra flera gånger. Det är stora fejen! Jag kan då upp! Ha? Då upp! Nu ska jag äta upp det här och titta på någonting, tror jag.
Sen ska det här ansiktet få lite smink idag för omväxlings skull. Det händer typ aldrig att jag sminkar mig längre. Men idag tänkte jag göra det. Nya Beck har ju kommit ut idag. Den hade jag velat se, men jag gissar på att min kära sambo också vill se Beck. Så att det är väl ingen idé att titta på den. Får kolla på den senare i helgen. Jag sitter här och ska göra i ordning mig lite, tänkte jag. Och sen ska jag ge Ines lite mat. Tänkte att hon skulle få smaka morot idag. Jag frös jäkligt, så jag var tvungen att gå upp och hämta en värmefläkt. Jag gärna, är det någon mer än jag som är så här sjukt frusen av sig? Alltså jag fryser hela tiden, känns det som. Och när det är sommar, då sättas man då det för varmt. Så man är liksom aldrig nöjd. En pulka. En pulka till Ines. Välkommen ut. Oj, nu har du tappat en vante där, Milton. Här ute. Jag vet inte hur långt jag tog vägen. Jag ska ta in Mike. Jag gjorde på den fel. Ja, det är det nya Legot. Ja, det är de. Sen är det det stora paketet också som ligger där. Lysande Lego. Ja, det var gatlykten som gatlyktor som kunde lysa. Kunde de lysa på riktigt? Ja, i mörkret. Jaha. Kom Milton, så börjar smörja dig. Mamma. Med bästa salvan. Vi passar på att göra reklam här då. Mamma. Vad står det över mig? Vad du över det? Det står vad du heter. Vad heter jag? Mavalle. Mavalle. Så du hade runt munnen med så här. Och på andra handen har du också massor. Jag vill inte på munnen. Jo, men det svider inte. Nej, men du ska väl bli av med det. Kom. Du vet lite, men det är ju under på hakan. Kolla, ska du också ha lite smörj på din hand? Jo, men du hade förfärligt. Kom här nu. De har fått så här av kylan liksom, så att de blir torra. Ah, han är inte jag vill. Vill inte.
ser jag mig. Nej. Vart hade du mer? Var det på armen? Den här salvan, den kan man ha på liksom torra partier, på torra händer. Du kan ha dem på torra och nariga läppar. Så den här salvan är verkligen guld. Superbra är den. Finns att köpa i min webbshop. Så jag länkar den i beskrivningen. Så kan ni ju shoppa. Eller vad säger du, Majken? Det är väl typ så här resten av våran kväll nu kommer se ut. De lär ju stå där och spela. Och när Mattias kommer hem så ska vi laga lite mat. Tror det blir pannkakor och ärtsoppa idag faktiskt. Jag blir lite rädd för att om vi fortsätter den här vloggen nu och gör en helgvlogg som jag sa i början, så kanske den kommer bli jäkligt lång. Men jag får väl se sen när jag redigerar ifall det går att korta ner den. Sommarfall. Så jag tänker att vi fortsätter väl bara och kör på. Tills helgen är slut. Så när pappa är i köket också och lagar mat, då går det jättebra att sitta där i. Ja, gnällspik. Okej, hörni, det är ett x antal veckor senare nu. Det blev ingen helgvlogg, men det blev en fredagsvlogg. För jag glömde bort liksom att vlogga sen efter det på helgen. Och sen har jag liksom inte haft varken tid eller motivation till att redigera den vloggen. Så den har liksom legat på kameran fram tills idag. Torsdag 25 februari då jag sitter ner och redigerar vloggen nu. Så ni ska få upp den ikväll. Det jag tänkte säga är i alla fall att jag gör ett litet avslut här nu några veckor senare. Hoppas att ni har tyckt det varit roligt att följa med i den här vloggen. Så syns vi och hörs när vi hörs igen. Hej då!